I fjärde delen så ska vi ta och skapa oss en liten sida. Vi ska ha tre textboxar på den här sidan och i de här textboxarna så är det då tänkt att man ska kunna mata in RGB-koder, ni vet 0 till 255 i tre stycken olika som då representerar hur mycket rött, grönt och blått man vill ha. Sen ska vi skapa en knapp och när man trycker på den här knappen ska en händelse inträffa och den händelsen ska ta reda på var det står i de här tre stycken rutorna som någon användare har skrivit in. Och utifrån de här RGB-koderna så ska vi då skapa oss en stor ellips och den ellipsen ska fyllas med färgen som man då har angett. Så det här blir en bra övning i att dels hantera events av olika slag och dels blir det en liten övning på att titta på vilka RGB-koder som motsvarar vilka färger också. Vi gör som vanligt och startar igång Visual Studio. Skapar oss ett nytt projekt. Det här nya projektet kallar vi för 4 User Input. I det här lilla dokumentet så vill jag ha i vanlig ordning en liten grid-layout. Den är ovanligt välanvänd den här grid-layouten. Den är så smidig att använda sig av. Vi vill ha lite rader i den här. Och i de här raderna ska vi senare slänga in lite saker. Raderna ska vara 50 pixlar höga, tänker jag. Ska jag skapa mig några rader om 50 pixlar. Den tredje raden får ta upp det som finns kvar på skärmen. Så där har vi skapat våra rader. Vi vill ha lite saker också nu. Det vi gör är att vi skapar en stackpanel. Stackpanel är ytterligare ett bra layoutalternativ. Och våran stackpanel vill vi ska vara på den horisontella ledden och sen så kan vi dessutom redan nu se till att placera saker och ting center i den här. Så, det var en stackpanel också. I den här stackpanel så vill vi nu skapa våra tre stycken textrutor där man kan fylla i mängd rött, grönt och blått. Vi behöver tre stycken rutor för det där och sen så behöver vi naturligtvis även en liten förklaringstext också där det står till exempel rött och grönt och sånt där. Vi börjar med att skriva oss ett litet textblock. Och i vanlig ordning så vill vi ha det där textblocket centrerat och på texten så ska det då stå röd, grön och blå och så vidare. Efter textblocket så ska textboxen in. Textboxen ska ju vara den här input-rutan där man skriver in vad det är för värde man vill ha. Vi får ge den ett namn. Låt oss säga TXT Red på den första. Och sen så berättar vi även att knappen ska vara, låt oss säga 50 pixlar bred och 25 pixlar hög. Och så lite margin på det där så vi får lite luft omkring den också. Så, men då har vi skapat ett textblock och en textbox. Textboxen har vi gett ett namn här också, det kan vara bra att komma ihåg. Det var den i alla fall som ska vara för den röda. Vi kopierar helt enkelt det där för grönt och blått och ändrar namn och texten på den. Red, green, blue. Och texten ska vara röd, grön och blå. Så, nu har vi då skapat oss det som vi vill ha längst upp i den här griden. Det som vi vill ha under där ska vara en knapp där det står att man ska kunna testa den här färgen. Så, vi skapar oss en button. Vi behöver ett namn på den här knappen. Låt oss säga TXT Try.
Och på knappen ska det stå testa färgen. Eftersom den här inte ska befinna sig i på samma ställe som den förra skulle göra, så får du då berätta var någonstans den ska vara i rad nummer ett. Och knappen ska ha en bredd på 100 pixlar och en höjd på, låt oss säga, 25 pixlar. Så, det var det vi behövde för den knappen. Efter den knappen så vill jag ha en ellips, och den här ellipsen ska då visa resultatet av det här. Att skapa sig en ellips är inte så krångligt. Vi skriver helt enkelt ellips och ger den ett namn på till exempel ellips. Fantasifullt namn. Den ska placeras i rad nummer två. Och jag vill ha en liten ram runt den här också. En svart ram runt den här. Den ska dessutom vara 5 pixlar tjock, den här. Stroke thickness är lika med 5, säger jag, för att få till den här tjockleken. Och så lite luft omkring den där. Så, nu har vi då skapat oss en knapp och en ellips. Jag tänker mig att jag skulle vilja ha en liten felmeddelande ruta också. Om det skulle vara så att någon skriver in något annat än siffrorna 0 till 255, så ska vi då kunna få upp ett felmeddelande i den här rutan. Så vi tar och skapar oss en litet textblock i den där. Ger den ett namn som är label color, placerar den på rad nummer två. I mitten på ellipsen tänker jag att den ska vara. Centrera det både horisontellt och vertikalt. Och så kan vi då dra på lite större typsnittsstorlek på den där. En 20-punkters fet Verdana låter bra varje dag. Så där. Då har vi gjort ungefär allt vi behövde i XAML-filen. Vi har skapat oss ett grid, och i detta grid lägger vi in en stackpanel på den första raden. Den raden innehåller rött, grönt och blått texten plus dess motsvarande textboxar. Vi lägger på rad nummer ett, det vill säga raden under, lägger vi in en knapp, och raden under det, rad nummer två, lägger vi in en ellips med en bakgrundsfärg som vi ska styra. Och den här bakgrundsfärgen ska vi styra ifrån C-sharp. För att komma åt den här C-sharp-funktionaliteten klickar jag i mitt fall på Solution Explorer och vecklar ut det som finns under mainpage.xaml och hittar min mainpage.xaml.cs-fil. Och vi ser här att i den här filen så har en del saker redan kommit, och det vi vill göra är att lägga till en ny hanterare för vad som händer när man klickar på den här knappen. Vi skapar oss en hanterare som är av den här varianten, this.buttontry.click. Det vill säga, när man klickar på den där händelsen ska någonting kunna tas om hand om, och det som ska kunna tas om hand om är en ny rooted event handler. Denna rooted event handler ska gå till en funktion som vi väljer att kalla button try click. Så, nu har vi då skapat oss en hanterare för den där händelsen, och nu ska vi då skapa funktionen som gör själva grejen också. Den här funktionen behöver ha reda på två saker. Den behöver reda på vem det var som skickade händelsen och lite mer info om själva händelsen, så att säga. Så, vi skapar oss den där funktionen. För att nu fylla den här ellipsen med färg
så säger vi på det här sättet: this punkt ellips punkt fill. En ellips är något som kan innehålla en fill-funktionalitet, och är det den fill-funktionaliteten vi vill komma åt. För att skapa oss den här fillen så skapar vi en ny solid color brush. Och den här solid color brushen behöver ha reda på en del saker. Den behöver ha reda på hur stor skall svärtan vara. Det kallar vi för color.fromARGB. Och det är 255 som är maximal svärta. Vi behöver sen ha reda på det man skriver in i knapparna, och det gör vi genom att säga byte.parse och som indata till det ge den här knappen. I det här fallet är det this.txtred.text, det vill säga det man fyllde i textfältet på den där. Nu har vi då fått in för den här txtred heter det ju. Nu har vi fått in för den röda, och vi tar och kopierar där för att få in det för den blåa och den gröna också. Det vill säga txt green och txt blue. Nu har vi då fått in ifrån alla dessa, och det avslutar color och det avslutar vår color brush. Om man nu misslyckas med uppgiften att fylla i ett värde mellan 0 och 255 i de här rutorna, så bör vi ju ta hand om det där också på något sätt. Om man däremot lyckas med uppgiften att skriva in rätt, då vill vi inte ha någon text i den här rutan. Så det vi gör är att vi säger att om allting är riktigt, så säger vi att texten är tom i den här eventuella felmeddelande rutan. Men om det inte gick så bra, då vill jag lägga allt detta inom ett try and catch-block. Så vi skapar ett try-block runt allt det där. Och om någonting går fel så tar vi hand om det där felmeddelandet. Och det vi gör är att vi skapar oss ett litet felmeddelande i den där textrutan istället. Vi skriver ut felaktiga RGB-värden. Sådär. Snart dags att provköra. Bara fundera igenom om det är något tokigt man har gjort någonstans kanske. Ja, en grej ser jag här. Button try är blåmarkerat. Allt som är blåmarkerat i den här editorn kommer garanterat att ge ett felmeddelande. Så det kan vara bra att kontrollera det före. Button try känner den alltså inte till. Vi går till vår XAML-fil och hittar vår knapp. Ah, vi ser här att vi har kallat den knappen för txt try istället. Button try borde den heta. Vi går tillbaka till vår C-sharp-fil. Och nu så bör den där försvinna vad det lider. Och jag ser inga andra direkta konstigheter, så det verkar vara dags att prova. Ctrl-F5. Jag har skrivit missat något här. Ska vi se. Här har vi skrivit lite tokigt, säger jag. Så där. Nu då. Ytterligare en felstavning. Ellips. Kopiera det där och se vad vi har kallat den i XAML-filen.
klistrar in det riktiga namnet på den där istället. Nu då, provköra. Verkar gå igenom i alla fall. Nu ska vi se här. Vi har skapat oss röd, grön och blå. En knapp och en ellips. Om vi skriver in 255 för röd, 0 för grönt och 0 för blått och klickar på testa färgen så ser vi att vi får en klarröd färg. Om vi skriver in något annat. Och testar den där färgen. Ja, så får vi en liten lila färg här. Och skriver vi in någonting tokigt till någon av rutorna så bör vi få ett felmeddelande. 2, 5. Där skriver vi in något felaktigt i den där rutan så får vi ut en text där det står felaktiga RGB-värden och så ändrar vi den där texten till någonting korrekt istället och så får vi tillbaka våran fina färg. Här kan man ju sitta och leka med hela dagen, det här känns det som. Men det ska vi inte göra. Det var allt jag hade för den här fjärde delen och nu hoppar vi till den femte delen. Tack för mig så länge.